Hej, Kristoffer från fotokoffer.se och här kommer veckans bloggpost. Okej, då detta kom från Kina. Antar jag. Massor med tecken som jag begriper. Det är två stycken paket jag väntar på. Jag beställde, vad är det nu, 4 stycken paket. 2 stycken har kommit, var batterierna och minneskortet. Och så var det 2 till. Detta kan vara det jag tror det är, men det kan också vara andra som beställde också. I alla fall, då låt oss öppna paketet. Tror vi kan köra. Okej, det är fodral. Ja, fodralen ligger i en väska. Och det är gott. Det är bra att veta, för då kan man transportera den lättare när man sitter och fotar någonstans. Ja, yes, det är det här jag tänkte då. Kan ni gissa vad det är för någonting? Nej, inget paraply för dvärgar är det inte. Det är ett paraply när man får blixten. Det är då en stativ för blixt. Och det fungerar så helt enkelt. Man bara stoppar ner paraplyet i hålet här. Och spänner åt här, ser till att det sitter okej. Likväl man monterar på det här huvudet. Man skruvar loss den här. För att montera det här på stativet är det bara att man stoppar in den så. Så, och så spänner man åt. Så, inte för hårt, för det är typ plast. Och man spänner för hårt kan man förstöra gängarna och så kan det spricka här också om man drar bort. Ja, detta var då veckans bloggpost. En stativ med paraply. Och 2 paraplyer faktiskt. Samt en kameraväska, om man nu kan kalla det.